Hey, skal du her med video? I dag skal vi kjøre Shifters, men det ganske ljuset for sikkert, ja. Så der, ok, men jeg har ikke kjørt det innan, men jeg tror jeg enda ganske bra, for at jeg har kjørt det så mye på min mobil. Og det litt underligt. Så at det kjører det konstigt. Och det är den enklaste banan, Stereo Madness, som jag borde köra den dagen. Jag går 78% upp där, som jag säger. Det är ganska bra. Yes. Här finns den första kornen. Det är ganska enkelt. Det är dubbelt trippelhopp här. Jag kan klara den mycket enkelt. Vi byter bana. Jag kör lite svårare bana. Och på min mobil så har jag inte alla banor för att jag kan inte öppna den som kostar. Så jag kan inte köra typ den här Hexagon Force. Det är jag finns inte på en som kostar. För att jag var ganska länge sedan jag körde den. Jag har kört den bara innan. Jag måste hoppas. Jag glömmer bort den. Okej, okay, jag hatar den där banan. Jag får köra någon som är lite bättre. Typ. Ja. Kan köra den här. Liksom, jag vet, den här har jag klarat. 31% kommer jag på Hexagon-bonus. Jag ska köra finger dash. Jag borde ha tryckit där. Jag kom 91% på Pelican Adventure, så jag kunde klara att det annars skulle jag. Kommer ihåg, för det var typ 2 dagar sedan jag körde den senast. Och typ jag brukar också klara att tänka sänka. Jag tror inte jag track. Det där är inte schysst. Ni kanske förstår att jag inte kan prata, för att jag är ganska koncentrerad eftersom jag pratar med andra. Koncentrerad. Jag track inte ens. Det här är inte schysst. Jag trodde man inte skulle trycka på den där, men jag glömde bort det. Okej, det här är fjärde gången helt faktiskt, så att nu borde jag klara det down.
Okay. Oh, the shopkeeper, I save a lot of horrors. Where's my shop? I can win. We can beat a bomb. We can just köra blades for this thing. Över. Ja. Tja, troll EXE. Är det en bana? Jag kan köra nu. Vad sa du? Är det en sån här... Vad heter den? Trollde EXE. Dot EXE eller EXE bara? Nej, bara med den. Vänta då. Trollde EXE eller bara? Jag fattar inte. Vadå? Man kan flyga upp i himlen bara. Tar du ut musik, Anna? Ja. Jag kanske borde köra musik. Ska man köra ut den med musik? Man ska upp den. Troll, jubben. Troll. Man ska upp där. Troll, jubben. Du måste ladda ner den. Jag gjorde det. Så en minus kan jag göra. Det är lite nåt. Vad sa du? You've been troll. Do this. Man skulle hoppa där. Yes, man skulle. Troll, you've been troll. Jo. Vad ska jag? Oh, jag kommer så bra. Jag gör det. Det här är den man körde, tror jag. Ja. You've been trolled. Sicken. Jag kan inte klara det första sen. You've been trolled. Yes, you've probably. You've been trolled. Yes, you've probably been. You've been trolled. Nej, yes, you've probably been trolled. Don't reply to this guy. You've been trolled. Yes, you've probably been told. Don't reply to. Oh, den här lämnar du. Yes. Kör den här av trollhoppen då. Trollhoppen och trollbanan. You've been. Va? You've been. Det är samma banan. You've been. Är det ens klar den där? You've been. You've been trolled. Man skulle dubbeldricka. Vad gör man den här? Vad händer där? Man ska dubbelklicka. Jag vet vad den gör. Jag har upp nu, tror jag. Been
trolled, you've been trolled, yes you. Ja, det här måste man åka på tångspikarna. Man ska åka under. Trolled, you've been trolled. You. Jag bara hoppar igen. You've been. Jag visar att trycka. You've been trolled. You've been trolled. You've been trolled, you've been trolled. Yes, you've probably been told. Don't you? Jag skulle åka. Jag är nästan klart med lövarna. Den här var inte kul. You've been trolled, you've been trolled. Yes, you've probably been told. Okej, uppe. Nej, jag tror jag ska ner. Been. You've been trolled. Så jag vet inte vad. You've been. Åh, jag glömde på att you've been trolled, you've been trolled. Yes, you've probably been told. Don't reply to this guy. He's just trying to get a rise out of you. Yes, it's true. You respond. Ni får inte se nästa trollobbe eller trollbana. Casper, nej musik. Vad ska jag säga då? Den här banan är jag skratt. Jag måste se. Jag får inte hålla in. Man dör bara så snabbt. Så där så. Okej, den här är den jag känner. Jag kör den här då. Yes, you've probably man skulle åka där upp. You've been trolled, you've been. You've been trolled, you've been trolled. Yes, you've probably been told. Don't reply to this guy. He's just trying to get a rise out of you. Yes, it's true. You respond and that's his cue to start trying. Yes. Okej, men här har vi kanske snart. Jag ska bara köra lite normala levelar. Jag får gå ner, gott. Säg stopp, man. Säg stopp när du vill. Säg stopp när du vill. Va? Säg stopp när du vill. Du pratar högre. Säg stopp när du vill. Va? Alltså din hörsel. Säg stopp när du vill. Men du snackar så långt. Säg stopp när du vill. Stopp. Timer kämpade jag. Idiot.
Ben måste se nu. Det är ett timer sen. Det får vara på den här videon, så ni tittar på den, så ni likea och prenumerera, så hörs vi i nästa video. Hej då!